Tjena, jag är vuxen mannen, förlåkar 20 under 21. Ja. Jag min egna YouTube-kanal. Men jag har vi. Men jag har rak. Nu ska jag köra en sista videomusiklåt. Nu är. Ja, det började säga YouTube-vänner nu. Så det är. Jag såg om min video, första videon, låten. Det kom inte upp för gilla här låten. Det kom inte upp om första videon låt som gillar Walking Away. Just det. Men just nu måste YouTube med mig och folk också. Men jag måste gilla första videon låter snälla. Då snälla allopa folket och vänner. Tryck igen i dem upp om första videon låter snälla. Ja, jag måste göra gå tillbaka till första videon. Jag måste gilla tumme upp om första låten Walking Away till första videon låten till på i lördags, det var det. Ja. Snälla ni, lova med det nu. Ja. Och ett till. Ni får också gilla andra gången här låten också, snälla. Ja. Tumme upp också. Tryck tumme upp också. Andra låten också, snälla. Den här låten videon också gilla, snälla. Jämt för alltid ska ni göra. Ja. Nu är det listan ska jag jobba med fortfarande. Listan är våra egna version nya låtar 2021 och gamla lista. Det också. Nu blir det låt och artist här nu. Låten heter Lördag kväll. Just det. Av artist är Bobby Bedus. Det gillar jag jättemycket. Och en till. Alla vänner, alla folk ska gilla här videon. Låt snälla. Ja. I slutet av här låten, då ska jag säga om tydligt vänner, tydligt folk. Det ska jag säga om det. Mina prenumeranter, mina kommentarer också. Vi tar sen. Men efter här låten avsluta med sen. Ja. Nu kör vi. Vänta. Och ett till. Men efter här låten,
då så kan jag spela in röstmemon också med. Innan Sebastian kommer. Sebastian personal. Innan han kommer på nätterna kommer. Ja, nu kör vi. Vänta. Nu kör vi. Vi hade ingenting mer gemensamt än vår på en gata. Precis som Tom och Jerry blev vi jagade från alla år. Vi blev fiender för varandra. Allt år har vi saknat. Men nu räcker det. Jag har kärlek kvar till. Det är över nu. Och allt jag vet är att din helg ska jag gå ut. Lördag kväll, kom igen. Äntligen så är jag fri från dig. Pröva mina vingar. Känner liv igen. Ge mig om, ge mig hem. Allt jag saknar vill jag ha. Jag sörjer på fredag, men ingenting kan förstöra i lördag kväll. Jag klinger ut i mörkret och jag kommer aldrig någonsin gå tillbaks. Men jag vill heller inte glömma tiden i tomma läsen genom livet. Du ska få se. Jag har mer att det är över nu. Och allt jag vet är att veckan går mot sitt slut. Lördag kväll, kom igen. Äntligen så är jag fri från dig. Pröva mina vingar. Känner liv igen. Ge mig om, ge mig hem. Allt jag saknar vill jag ha igen. Jag söker på fredag. Men ingenting kan förstöra min lördag kväll. Det är det som vi alltid har tänkt oss. Vi måste gå vidare igen. Om igen. Lördag kväll, kom igen. Äntligen så är jag fri från dig. Om ni vill premiera med mig, nu har jag 216 prenumeranter nu. Det fick jag. Ja, det är väldigt bra. Tydligt här nu. Bästa ni som klärde mig om jag fick ja. Just det. Då så vi. Så gör vi det. Och ett del måste. Du måste gilla här låten nu. Det sa vi. Och skriva väldigt tydligt många snälla saker. Ord ska ha snälla. Jag måste kan svara på det nu snälla. Måste svara om kommentarer svar igen till mig snälla. Ja. Du måste göra det nu. För jag vill inte vänta. Jag vill inte göra
Jag vill inte vara ledsna som jag väntar så länge nu. Jag måste skriva nu. Som jag sagt nu. Ja. Och premiär till 2018. Ni kan åka det till mig. Mm. Och till Lacka och Hjärta det också. Mm. Och tumme upp, gilla här videon väldigt mycket. Tydligen inte bästa vänner det har jag. Min våra kanaler. Ja, just det. Kanalen folk och människor det som är väldigt bra. Det här, ni är himla så grymma och ni är så underbart. Ni är superkärna. Ja. Det är det jag täcker mig. Det gillar jag. Det är tydligt det bästa som jag har ni gjort. Om det här programmaterna är bäst. Det här är en ny premiant. En ny premiant där. Men en ny premiant där. Här är bäst. För mig. Ja. Mm. Nästa till 2018. Till 2018. Då. Då är jag mest jag gladare än om er jättemycket. Ja, premiärer till om det 2018 eller 2018 kan. Mm. Då kan uppskatta, hoppas det kommer. Då kanske ni gör flera premiärer. Släppa åt lite här nu kanalen och tusen tacken om det. Ja, så vi ses i nästa video till. Ja. Mm. Söndag kväll idag. Just det. Idag är söndag den 10 oktober. Då blir det nytt vecka morgon. Det är vecka 41 imorgon. Just det. Ha det i hjärten. Ja. Nah, jag älskar det.